Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Det kommer bli mycket och däremot så jag ska visa hur det ser ut. Här är liksom pappa, min mamma och pappa. Sen. Här är mitt spel. Jag har kollat på Marcus. Så, det här kommer bli en jättekort video. Den kommer bara bli en minut lång. Så, för att jag klar. För jag saknar en och två skärmar. Så om det är någon som har det där ute, så skicka in, kommentera och prenumerera här nere, så missar du ingen video. Ta hand om er och se er så.